Ja, första gången vi är på O-ringens nya kontor. Just det, Här. så är det faktiskt. Ja. Ja. Det är ju alltid väldigt trevligt att se dig, Jens. Men för första gången så är det lite tråkigt också att sitta här i studion. För vi ska ju prata om de lite tråkiga omständigheterna idag, tänkte jag ju. Ja, och det är klart, vi behöver inte ens underdriva, Simon. Det är ju jättetråkigt. Så är det. Men som vi sa här i försnacket innan nu, så det är klart att vi också ska försöka se framtiden ljust an. Men förutsättningen för samtalet är ju inte så roligt med tanke på att vi har varit tvungna att skjuta upp O-ringen. Tänk, det är helt... Har det hänt någon gång förut? Nej. Det är första gången någonsin i O-ringens långa historia, från första O-ringen 1965 som O-ringen inte genomförs en sommar. Annars har detta orienteringsrörelsens, idrottsvärldens flaggskepp växt sig starkare och starkare under alla år och varit en del av orienteringsrörelsens liksom feststämning på sommaren. Och sen så kan vi inte göra det i år. Det är ju ofattbart att få vara med om detta. Jag tycker det känns superkonstigt. Det är ju, jag har ju sprungit O-ringen under hela min uppväxt nästan och jag själv har ju jobbat med O-ringen nu i, jag tror till och med längre än dig faktiskt. Ja. Jag har jobbat med det i 4 år nu. Och sen så är det ju klart att det, under de 4 åren så har det inte varit under maxkapacitet så som det har varit det här sista året. Men det har ändå funnits här uppe i ditt huvud i 4 år. Precis. Ja, då ska vi förklara för O-ringen TV-tittarna att Simon, du har ju inte bara rollen av att vara O-ringen TV-producent och i studion, utan Simon är ju en av medlemmarna i föreningsrådet som ju var med faktiskt och sa ja och skrev under för att det skulle bli ett O-ringen här 2016. Precis. Så att för dig och alla orienterare här, men tillsammans med mig då, så har ju den här drömmen nu funnits i 4 år. Men den är ju inte borta. Nej, den var ju liksom så här nära framför oss. Så det känns ju klart att det känns snullet att inte få uppleva det nu när man nästan liksom har börjat realisera den. Men den är ju inte försvunnen. Vi får bara vänta lite. Vi får vänta 1 år. För om vi ska förklara förutsättningarna, det kanske inte alla vet, så att man inte pratar i gåtor här. Ja, precis, exakt. Du kan ju dra det kanske. Ja, men förutsättningen är ju den att alldeles här för någon dag sedan så fattade vi då beslutet och offentliggjorde att O-ringen inte kan genomföras i sommar, men att vi skjuter upp det till nästa år. Och vi gör ju det med hänsyn tagen till den coronapandemi som råder i samhället och med hälsan och folks liv och leverne i åtanke. Eftersom vi inte, men i dagsläget kan vi ju faktiskt inte samla personer och vi vet inte om det är möjligt att samla personer då i juli. Det är väldigt mycket som talar för att vi inte kan det. Vi har ju varit i kontakt med relevanta myndigheter för att få en prognos och följa det. Men det som ändå var avgörande i slutändan är ju att O-ringen inte är ett arrangemang man bara löser över en helg eller en vecka inför att deltagarna ska komma hit och fylla Uppsala. Utan det är ju någonting som pågår från nu och framåt i större och mindre grupper. Och bara den tanken att våra 1000 funktionärer nu ska börja samlas och göra O-ringen är ju någonting som inte vi klarar av i det här läget, där man inte får samlas. Vi kan inte göra ett O-ringen på Teams eller på digitalt forum. Nej, det är svårt att tillverka skyltar. Ja, i och för sig, tillverka skyltar kanske man kan göra digitalt, men man kan inte stå och snickra, man kan inte gå ut och mötas i större grupper och sådär. Så att nej, det är väldigt mycket som inte fungerar för att vi måste göra det så mycket. Sen är det naturligtvis också så att O-ringen är ett jättearrangemang som inte bara görs av ideell kraft, utan det är ju många leverantörer som vi knyter avtal med. Det är bussar, toaletter och tält och så vidare. Och alla kartor som ska beställas, de skulle beställas nu. Och det var ju så att någonstans inför var vi tvungna att dra i nödbromsen. Med tanke på att man då knyter upp väldigt mycket ekonomiskt till en
liten chans att kunna kanske genomföra, men där risken var så stor att vi inte skulle kunna det. Tidpunkten kändes rätt nu, eller den var given utifrån alla de förutsättningar. Men oerhört tråkigt. Tänk alla som ville komma hit i sommar och ville få sin O-ringen-upplevelse. Deltagare, staden och vi funktionärer då som har förberett oss och lagt ner så mycket tid. Man får vänta ett år extra helt enkelt. Ja, och det kändes väl också som ett rätt och riktigt beslut och det som vi gick för att helt bara stryka ett år. Och nu ser jag nästan att du blir ledsen, Simon, när man säger det. Det kommer en tår i hjärtat. För om man bara hade tänkt den tanken att stryka någonting som är... För det är ju inte så att det är massa jobb bara som görs, utan det är ju väldigt mycket glädje i att få bjuda deltagarna till Uppsala. Så att bara ta bort det hade ju varit helt... det är en tanke som bara skär i hjärtat. Men jag tror också faktiskt att just det unika i att O-ringen går på olika destinationer varje år gör att också deltagarna fäster drömmar kring en destination. Även om det är gemenskap och långbordet på O-ringen stadens camping som är det som blir upplevelsen. Tänk att inte få springa i Lunsen. Liksom. Ja. Likväl som jag skulle tycka att tänk att inte få springa på Åres i Åres fjällvärld och i de skogarna. Så varje år har ju sin unika särart som man ju som O-ringen-deltagare troget gärna återkommer till. Det blir som en Sverigeresa om man är med på O-ringen varje år. Så att, liksom att få möjligheten att skjuta upp allting och behålla den drömmen för deltagarna och funktionärerna, det känns jätteskönt. I den här sorgliga stunden så känns det också väldigt skönt och jag är glad att det blev så. Ja, det blir ju... Det är ju inte som som till exempel ett Vasalopp där vi har samma arrangemang varje år. Nej. Eller samma arrangemang, nästan samma arrangemang. Nej, precis. Det är föret och vädret som skiljer. Föret och vädret, precis, exakt. Så att, här är det ju ganska mycket mer som skiljer. Och men som du sa också att det är olika funktionärsklubbar som är med varje år också. Och jag har ju sett fram emot väldigt länge nu och få genomföra det här också. Och jag vågar knappt tänka på det. Men det behöver du inte. Nej, precis. Det är skönt. Jag kan sova lugnt om nätterna nu. Men det var ju inte... Det förstår väl alla som börjar fundera lite grann kring ett O-ringen. Just som du säger, Vasaloppet, det genomförs på samma sträcka varje år. Ett maraton går på samma gator varje år och så vidare. Men ett O-ringen, det har ju så otroligt rörliga delar i sitt arrangemang. Det är skogar som avverkas och brukas. Det är arenor som sås om och läggs i växtföljder. Det är O-ringen-städer som ska läggas på ängar som ska vara i vall i några år. Det är jättemycket som måste klaffa för att kunna skjuta upp. Ja. Så att vi har ju verkligen fått säkra upp de viktiga delarna. Och då ska jag säga till dig, Simon, det är 1001 grej kvar att skriva om datum på. Men de viktigaste delarna, de har vi lyckats säkra upp. Och de viktigaste delarna är ju naturligtvis att funktionärsföreningarna vill ställa upp nästa år. Att staden vill vara värd nästa år. Och där var det grönt ljus från båda. Det är klart att man vill. Men sen har vi också fått grönt ljus från SLU, Sveriges lantbruksuniversitet. Där vi ska ha vår camping. För campingen med 2500 campingplatser, den är inte lätt att snyta ur näsan. Nej. Och det ska man inte göra i coronatider heller. Precis. Så ska man hålla kvar det. Nyp ihop, ja. Så att när de sa det går bra att ni är här ett år till. Eller liksom att vi håller ängarna i vall och klipper dem åt er. Då var de viktigaste bitarna på plats. Och sen har vi också säkrat upp våra arenor för liksom tävlingarna. Så de är också säkrade. Men vi kan få avverkningar i skogen och banor kan behöva dras om och sådär. Men det är ändå möjliga justeringar för oss att hantera, skulle jag vilja säga. Jag antar att det också har gått igenom lite olika typer av scenarion inför det här beslutet. Och fanns det liksom ett scenario där man hade kunnat genomföra ett O-ringen ändå i år? Det var ju det vi frågade Folkhälsomyndigheten
Jag måste faktiskt berätta, jag är lite starstruck ändå i de här tiderna, att jag har varit på en oerhört exklusiv mejltråd med Anders Tegnell och Johan Carlsson från Folkhälsomyndigheten och frågat specifikt om O-ringen och beskrivit O-ringen. Och jag fick svar på 2 timmar från generaldirektör Johan Carlsson, som ju faktiskt bor här i Uppsala och är lite orienterad, så han visste mycket väl om det. Och då skrev de att prognosen är väldigt osäker. Om man lättar på restriktionerna så kan det vara både till och från, så att man kan lätta ett tag, men de kan också strypa det ett tag. Så då skulle man ju i juni kanske känt att nu lättade man, och sen så skulle man kunna fått en pandemivåg igen eller en smittovåg, och så hade vi varit tvungna att stänga. Och som vi pratade om tidigare med alla leverantörs kostnader som vi drar på oss, så var det en risk vi inte kunde ta. Den andra är ju att om vi skulle kunna genomföra, så sa de det att högst troligt så skulle det vara med restriktioner på inga duschar, kanske ingen camping, inga 70+-klasser, inga mat på arenorna och sånt där. Så att det blev för många delar som då pekades ut av det som faktiskt är O-ringen, som gjorde att det inte blev ett O-ringen kvar. För egentligen tänker jag att O-ringens kärnvärde, det är gemenskap. Om du frågar vem som helst, vad tänker man på när man tänker på O-ringen? Ja, du tänker på långbordet, och du tänker på samlingen runt klubbfanan, du tänker på köerna vid toaletten, du tänker på allt där människor är, och du tänker på det med glädje. Och så säger man till, ni får inte stå nära varandra, ni får inte ha gemenskap, ni måste socialt distansera er. Så då blir det liksom O-ringens gemenskap som kärnvärde och de restriktioner som vi lever med i samhället. Det gick inte att föra ihop. Så att det kändes inte möjligt utifrån de förutsättningarna om vi hade gjort ett O-ringen som inte var ett O-ringen. Nej, det hade ju inte varit ett O-ringen. Nej, det var ett tufft beslut, men ju mer man tänker på det och ju mer man landar i det, desto tydligare blir det att det var inte möjligt att genomföra i år. Sen har vi fått frågor, kunde ni inte genomfört ett litet O-ringen eller bara 2 dagar eller så? Men då ska man veta det att ett litet O-ringen med hälften av deltagarna bara är ju lika mycket jobb att bygga upp en arena, och det är lika mycket, en bro över en väg kostar lika mycket, och det är lika jobbigt att bygga för hälften av deltagarna att springa över som det är för alla som man har tänkt sig komma. Så att kostymen för O-ringen-arrangemanget, den är gjord för många. Och då är det inte så lätt att skala ner det så som vi hade planerat det. Och då känns det heller inte värdigt att göra ett O-ringen för varken funktionärerna och som vill bjuda många hit, eller värdstaden, eller för den del deltagarna. Ja, nej, jag tycker det känns som ett självklart beslut så här, när man har de fakta vi har idag. Så. Och sen vill man ju blicka framåt nu. Nu när vi väl har fattat beslutet, så undan med det. Och sen säger vi så här, men ge oss bara den här lilla stunden och få komma tillbaka i normaltillståndet i samhället, så att vi får glömma oron och blicka framåt. Då tror ju jag, tänk vilket O-ringen det kan bli nästa år. Alltså hur stort kan det inte bli med allt det uppdämda behov av att springa O-ringen som man inte har. Så det kan ju bli jättemånga som vill komma hit och verkligen få begå återpremiär på O-ringen efter 1 års frånvaro. Så vi laddar ju nu för att göra rum för ännu fler här i Uppsala. Ja, men vi räknade med 20 000. Kan det bli 25? Det får vi ju se. Men vi hoppas ju naturligtvis att vi ska ha kommit till bukt med pandemin och att man känner sig trygg och säker. Då kan det bli stort och roligt. Tänk vad roligt vi ska ha. Ja, det kommer ju bli helt fantastiskt. Det känns ju ändå lite roligt att nu får man ju ändå chansen att göra lite fler O-ringen TV-avsnitt också. Vad var det du sa att det skulle bli? Det blir många repriser för man sänder ju liksom repriser nu när det inte finns live-idrott längre. Så vi får väl göra lite recap på året som har varit. Ja, något ska vi väl kunna skaka fram ur arkiven, så får vi se. Det här har ju varit väldigt roligt, Simon. Det ni har gjort, O-ringen TV. Det är ju ett fantastiskt roligt tillskott i att vara O-ringen-deltagare och vara
en del av O-ringen-gemenskapen. Att få en sån här inblick i ett arrangemang och så. Så det har varit väldigt roligt. Vad kul att du tycker det. Ja, jätteroligt. Ja. Jag tycker det har varit superroligt att göra O-ringen TV. Och det känns ju också jättekul att få göra det framöver också. Ja, men nu får vi ett år till på oss. Det är många funktionärer som har sagt det, att de nästan kände att de var ledsna för att det var på väg att ta slut. Ja. Men nu får de ett år till på sig. Ja, men det känns som att nu har man liksom börjat bli lite varm i kläderna och man blir lite bättre och bättre för varje avsnitt och så. Jag tycker att vi börjar slipa till det lite och det känns ju också roligt att då får man ännu lite mer tid att göra det ännu lite bättre och visa upp. Och så är det nog för alla. Så är det för bygggänget. De kommer nog gå ner och slipa lite på diskställen till campingen, tror jag, för att göra dem ännu lite finare. Nej, så att det ger ju oss tid att allt det som kanske inte hinner med, det kan man nu fundera på om man vill förverkliga. För det ligger ju väldigt mycket glädje och stolthet i att göra ett O-ringen för deltagarna så bra man någonsin kan. Även om vi ska vara helt ärliga, vi har ju liksom laddat och kraftsamlat nu. Och det går ju inte att trampa vatten och kraftsamla under ett helt år. Så nu får vi trycka lite grann på pausknappen. Vi får 2021 säkra O-ringen 2020 och vi ska göra det med. Och det är ju samma jobb som måste göras i Åre och Smålandskusten runt Oskarshamn och Jönköping och Göteborg och sådär. Så att alla funktionärsled och projektledare på de där orterna jobbar ju nu för att säkra upp sina arrangemang ett år framåt. Men när man har gjort det och vi har säkrat det, då får vi ju också värna om och spara på den ideella kraften. Så att vi kan ladda om och skjuta ut den i lagom tid inför nästa år. Ja. Det kommer att funka jättebra. Mm. Ja, det är ju bra. Och så är du ute och springer i Lunsen lite grann också. Ja, det gäller att passa på. Vi släpper inte Lunsen. Jag var ute så sent som idag och tittade till lilla Lunsentorpet. Ja. Och då såg jag faktiskt några stycken kontrollmarkeringar som sitter ute. Jag undrar om de får sitta ute ett helt år, men jag passerade kontroll 35 i Lunsen. Ja, de kanske måste ut och måla på lite. Ja, kanske. Men den satt där väldigt fint i stigförgreningen på väg ner mot sista kontrollen. Jag undrar vilka som ska ha den. Men det är klart att det är de drömmarna om tävlingsupplevelsen. Vi pratade om campingen förut, men det unika varje år är ju den upplevelse av tävling och terräng som varierar så från varje år. Och vi har ju vår karaktär där Lunsen ju är kronan på verket, men där även Nosten och Östuna är fina terrängområden. Ja, Östuna var vi ute och kikade på. Har du sett det avsnittet? Ja, det har jag gjort. Ja. Jättekul. Ja, det kommer också bli en superetapp tror jag. Ja. Och så framöver så får vi väl slänga in lite Nosten också, visa upp lite. Där var jag och sprang förra helgen. Så att jag håller koll på områdena. Upp till Högby hatt och... Ja, precis. Ja. De har klarat vårstormarna bra, förvånansvärt bra, våra naturreservat. Så. Ja, jag tänkte bara säga en liten kort grej till om just O-ringen TV. Vi kommer försöka få ut någonting till sommaren, för det känns tråkigt att bara sluta helt och hållet. Så jag tänker att maj kommer bli tomt och sen så kanske vi får ut någonting i juni och sen så kanske vi gör någon liten special till när O-ringen skulle ha varit då. Vi kan ju visa runt på arenorna och sådär. Ja. Det ser ut som man får drömma lite om men ett år framåt. Någonting. Vi ska klura lite på den och förhoppningsvis göra något kul. Ni får hålla koll lite på YouTube-kanalen och såklart eller på våra sociala mediekanaler, så kommer vi lägga ut grejer där då. Så får ni hålla utkik och hänga med, även fast det inte blir ett riktigt O-ringen i år då, så blir det i alla fall någonting. Och sen så får vi se hur det blir till i höst då. Vi kommer väl uppdatera er om det också då. Vi får väl se hur det... Men på något sätt kommer O-ringen TV tillbaks i alla fall. Det kan jag nog lova i alla fall. Ja. Men det blir en liten paus i alla fall nu. Och så vill jag bara såklart tacka dig, Jens, för att du är här hos er här. Ja. Hemma hos
Hemma hos hos er oss. här. Välkommen till oss. Ja, precis, exakt. Nej, vi är ju faktiskt i O-ringen studion nu. Det har varit jätteroligt att vara med, Simon. Ja. Och Kul att jag ha haft dig ser, med. ja, Jättekul. jag ser verkligen fram emot Det var ju nästa alldeles år. för länge sedan du var med faktiskt. Var det? Det var Ja. ju på Julspecialen var det. julspecialen. Jag minns när jag vann. Känns som att du Ja, har telefonorienteringen. drömmer du Ja, fortfarande glada drömmar om. min specialgren verkar det Ja, som. Jag visste precis. inte att det var så. Ja, det var väldigt roligt. Ja. Det måste vi göra om till jul. Ja, Ja, det jag, kan blir bli kanske en till. jag kan bli utmanad igen. Ja. Precis. Nej, men det har varit jätteroligt. Och det är klart, Simon, att O-ringen TV kan ju inte dö ut bara Nej. för att vi tar paus. Nej. Precis. Det kommer ju tillbaka. Men vi gör alla så att vi laddar om, tror jag. Vi laddar om lite. Och det finns ju många avsnitt att titta på om man vill gå tillbaka i tiden. Absolut, det finns det. Så att, Man kan köra sina favoriter i pris. favorit i repris, så är det. Precis, exakt. Kul, bra jobbat. Ja. Men tack för att ni har följt med hittills och jag ser fram emot att se er igen då i juni blir det väl nästa gång då vi ses. Och så får ni ha det så jättebra till dess och så ser vi till att sköta om varandra nu, tvätta händerna och så ska vi se till att klara av den här. Håll hjärtat varmt, huvudet kallt och händerna rena. Så säger vi. Ja, det är bra. Härligt. Perfekt, tack! Det sa Olle Karlström till mig. Så får jag stänga av den här nu. Jag kan tänka mig det. Det låter så